Alltså, emojisar i modulrubriker. Det är jätteroligt, men kanske också lite fånigt om man går all in som jag har gjort i den här kursen. Om man använder det lite mer sansat så kan det faktiskt vara till ganska stor nytta. Jag ska visa hur jag menar här i denna modulen. Det är många som upplever modulerna oöverskådliga och jag tror att det delvis hänger samman med att modulernas egna ikoner, de talar ju bara om vilken typ av material det är, men inte vad materialet innehåller. Så i den här modulen har jag gjort så att jag väldigt konsekvent har lagt in en liten filmikon när det är en föreläsning och en liten pennikon när det är en skriftlig uppgift och en liten artikelikon när det är en artikel. Jag ska visa hur man gör för att lägga in ikonerna. För det första är det väldigt viktigt att veta att det går inte att lägga in vilken bild som helst här, utan det måste vara just en emoji i emoji-format. Och ett enkelt sätt att få tag på en emoji i emoji-format är att gå till Emojipedia och söka. Och jag bestämmer mig för att ta den här till min första modul. Och då är det här jag behöver kopiera den. Och när det står copy där, då hoppar jag tillbaka till min kurs. Och så tar jag här i denna rubriken och går längst ut och väljer redigera. Och när jag kommer dit då väljer jag att klistra in den. Och så gör jag ett litet mellanslag och väljer update module. Och det här går alltså att göra både på modulrubrikerna och på rubrikerna inne i en modul. Jag vill ha en blomma till mitt välkomstbrev så jag söker. Kopiera den och väljer att redigera och klistra in den där. Och i så fall är det bra att vara medveten om att den kommer även att synas när man går in på välkomstbrevet. Då kommer den som en liten ikon här uppe. Och jag har testat det här i alla webbläsare jag har tillgång till och i appen och det verkar fungera överallt. Allra sist, för dig som tyckte det här var en jättelöjlig idé men blev lite nyfiken på den här mellanrubriken. De är superenkla att göra. Jag klickar på plustecknet och så väljer jag att jag vill lägga till en textrubrik. Skriver rubriken, klickar på Add item, aktiverar den och drar den dit där jag vill att den ska ligga.